Vi skulle på dejt och du var late. Vi hade mässat dag och natt. Tänkte så klick, en chock jag fick. Det var något inte sär. Du beställde något jag inte förstår. Kände direkt att den här blir svår. Säg mig nu, hur tänker du? Varför har du frukt på din mat? Är du ding och desperat? Du och jag ska dela lägenhet. Om du nu har frukt på din mat, hur ska du be min livskamrat? När du vill ha frukt på din mat. Kändes ju ändå rätt. Men hur ska det gå?